Nu har vi fått fin besök här i studion. Hon slog igenom som 11-åring i Talang och är idag en internationell artist som ständigt reser runt och uppträder på de stora scenerna runt om i världen. Välkommen hit, Sara Larsson! Oh, hi. Nej, men gud, vad heter det på svenska? Alltså, gud, nej, shit. Ah, hello. Nej, vad pinsamt. Ja, det är kanske hej du tänker på. Hej på dig själv, Sara, i så fall. Och det är väldigt kul ju att du har tagit dig tid att ställa upp en intervju här i trevlig helg, tycker vi. Don't let it go to your head. Alltså, jag har pretty much 2 minuter här innan jag blir upplockad av min limo som ska ta mig till flygplatsen där mitt private jet väntar. Oh my. Jag är så busy. Mm. Då ska vi vara snabba här då, kanske. Du är ju här eftersom du precis har släppt en ny självbiografi, Jag hatar killar. Hatar heter den. Vad är storyn bakom den här boken? Alltså, jag har väldigt svårt för män, så här in general. Män är liksom ganska, jag vet inte, typ stupid. Alltså, världen vore en mycket bättre plats utan män, helt enkelt. Hur kommer det sig att du bestämde dig för att skriva en bok? Alltså, för mig är det sjukt viktigt att jag som powerful celebrity liksom tar mitt ansvar och är en förebild för unga tjejer. Mm. Och det gör ju även många andra kändisar på min nivå, till exempel Beyoncé, Adele, Emma Watson, Jennifer Lawrence. Alltså, jag menar, jag har sociala medier med typ 100 miljarder followers. Mm. Då måste jag visa att jag är en role model och som liksom är ödmjuk och sprider kärlek. Alltså, jag är så trött på haters som liksom bara skriver liksom hatkommentarer och sprider, vad säger man, hate. Mm. Så det var därför jag skrev den här boken. Just det. Som heter Jag hatar killar. Men alltså, it's not the same att hata på killar, väl? Eller? Jag menar, killar förtjänar det ju, eller? Right? Nu ser jag faktiskt någon som står här utanför precis och viftar med någonting utanför dörren. Sara måste skynda sig till flygbussen, står det på den. Nej. It's not what you think. Alltså, det är min private flygbuss. Eftersom att min limo är på service. Ja, just det. Okay, bye! Ja. Hej då! Och, ja men tack, Sara. Hoppas du hinner med flyget också då. Till ditt nästa stora gig som är i Sundsvall.